Hej, jag heter Fatmir Soyemeti och idag ska ni få vara med mig på gymmet där jag ska visa hur man kan träna som blind. En man med träningskläder står i en idrottshall med gymutrustning i bakgrunden. I sin ena hand har han en vit käpp. När Fatmir pratar syns blandade bilder från ett gym. Några tips från Fatmir. Våga gå dit. Och det är liksom att ta det här första steget, det är våga gå dit. Jag lovar er, det är inte alls så läskigt som man tror att gå på ett gym. Det är tvärtom. Liksom jag kan ägna flera timmar på ett gym och tycka att det är ingen tid alls. Det är jätteroligt. Och det gäller bara att våga ta det där steget. Komma till gymmet och våga fråga dig fram. Använd din hörsel. Många gånger är man på gym som man känner till liksom, och då vet man att ja, den övningen är på ett ställe och den andra övningen är på ett annat ställe. Och ett tips kan ju vara när man inte ser till exempel, nu vet jag ska till bänkpressställningen som är här. Att man går nära och så väntar man lite, lyssnar lite. Är det någon som kör där? För det sista man vill göra, det är liksom att gå fram här och störa någon som har kanske 150 kilo här på stången. Och så kör han för fullt och så kommer du där och stör liksom. Och det låter alltid lite när någon tränar, jag lovar dig. Så tipset är stanna upp och lyssna lite. Är det någon som kör? Är det fritt? Ja, det är fritt. Och gå alltid från detta hållet. För då har de oftast, om det ligger någon där så har de fötterna här ungefär. Då känner man, okej, det är någon som ligger där. Eller nej, det är fritt där. Och då kan man köra. Våga fråga. Tänk också så här. Skulle det mot förmodan hända någonting och det finns folk på gymmet, det är också lite vett och etikett att det är alltid någon som ser, någon hjälper till på något sätt liksom. Och en jättebra sak med gymmänniskor, här inne är ganska många människor nu, och jag skulle kunna fråga vem som helst här efter hjälp. Och våga be om hjälp. Hittar du inte en vikt, hittar du inte någonting, så våga be om hjälp. Ta hjälp av en personlig tränare. Ett jättebra tips jag har också. Jag vet att det kan vara ganska dyrt med PT. Men att investera i ett par pass i alla fall i början. När man kommer till ett nytt gym. Investera i ett par pass. 3, 4, 5 pass. Det finns också fonder till exempel man kan använda om man inte har råd. Så man kan söka för att liksom komma iväg och få ett par pass i början. För då lär man sig. Och hitta på gymmet, då lär man sig att ja, där finns löpbanden, där finns skivstången, där finns hantlarna och sådär. Man lär sig det ganska snabbt, ett par gånger bara och sen sitter det. Och det är inte så ofta som de liksom bara tänker att ja, nu byter vi plats här på grejerna på gymmet. Utan de är oftast på samma ställe. Det kräver bara ett par gånger så har man lärt sig det.